Hej, här står jag, Mimmi från kryssningar.se på Explora 2 och jag tänkte ta er med på en liten rundvisning. Kryssningar.se. Vi börjar här bak i akten på däck 14 där vi har The Skybar med en såklart otrolig utsikt. Här har de ibland lite partymusik, en DJ som spelar när man lägger ut. Här finns också ett utegym alldeles i anslutning. Man kan träna bort all den goda maten. Och även en sportplan. Man kan spela bland annat basket och pickleball brukar de ha här. Exploras slogan, eller vad man ska säga, är ju Ocean State of Mind, som syftar på att man ska må bra helt enkelt när man är till havs eller ute på kryssning. När man är på kryssning kommer man ju även till massa olika destinationer, så det är inte bara havet. Här ser vi en av poolerna. Det finns flera pooler ombord som är utspridda på lite olika ställen. Så man kan alltid hitta sin egen plats helt enkelt. Och det är gott om solstolar. Och så är det ju handdukar som sagt som man får låna också, så det behöver man inte släpa på. Löparbana runt fartyget också, så man kan träna lite extra. Det här fartyget är ju byggt för att ge mycket plats per passagerare. Det tar ju 960 passagerare. Alla bor i härliga sviter med balkong. Och som sagt, man har mest plats av de flesta rederierna man har jämfört per passagerare. De bygger ju lite flera nya fartyg också framöver här. Och nummer 3 här ska bli lite längre. Men det är ändå bara ett par sviter till, så inte en massa passagerare till. Utan man vill hålla sig under 1000 i antalet. För att fortfarande räknas som ett av de mindre fartygen då. Det är ju all inclusive koncept ombord. Så det ingår både mat och dryck. Man behöver inte tänka på någonting. Dricksen är också inkluderad. Det är utflykter som tillkommer om man önskar göra det. Och det behöver man ju inte göra genom rederiet, utan man kan ju köpa sin egen utflykt när man kommer i land också av lokala aktörer. Och vill man inte gå i land, ibland kan det ju vara så. Jag märker framförallt på de som har kryssat mycket. Om man är ny som kryssare, då kan man ju nästan vara lite rädd för att inte ha stopp varje dag utan ha de här sjödagarna och så vidare. Medan om man har kryssat mycket, så vet jag de som säger att nej men gud vad skönt att vi kommer till Cozumel igen. Där har jag varit och behöver inte ens gå i land. Kan vara ombord och njuta. Och det är verkligen det. Nu är vi ju i land här i Cozumel. Många har gått av. Det är ju väldigt få människor ombord. Och egentligen även när vi har havsdagar på det här fartyget så är det ingen direkt trängsel. För det finns så många platser att vara ute på. Och just det här, många olika poolområden också. Så man kan hitta sin egen plats. Här har vi ju Helios pool. Som är lite mindre pool i akten. Man kan ligga på såna här lyxiga solsängar också.
Och det finns ju alltid en bar nära till hands. Här har vi ju Helios bar. Hallå! Otroligt trevlig personal. Ja. Så det är väldigt god service ombord också. Här kan vi se ner lite på den stora poolen. Och vad är klockan nu? 3 på eftermiddagen ungefär. Och ni ser att det är fortfarande gott om solstolar kvar. Vi ska gå ner här så ni får se närmare. De har ju också ett sånt här tak om ni ser, som om det skulle vara att man kryssar i en region där det inte är så bra väder, så kan man dra igen taket och då blir det ändå varmt och mysigt här inne. Som sagt, gott om solstolar även här. En lång pool man kan simma i och en tv-skärm eller vad man ska kalla det. Här har de även Silent Movie. Och jag undrade först vad det var, men sen så fick jag ju veta då att det är ju som Silent Disco, att man alltså har hörlurar på sig när man tittar på filmen. Ytterligare en bar. Då serverar de även popcorn. Här har vi en till pool på vardera sida. Bubbelpool. Och som sagt, vill man ligga i skuggan så är ju det såklart också möjligt. Vi går vidare in mot Explora Lounge. En lounge där de har lite underhållning på kvällen. Och i anslutning så ligger en cigarrrum och en malt whiskybar. Med trevlig sån här mörkbrun inredning. Och här i Explora Lounge, förutom på kvällen att de har lite underhållning och så, någon som sitter och spelar piano, så kan man ju sitta här uppe på dagen. Man kan sitta här och bara läsa en bok, ta det lugnt, spela spel. Det finns en liten servering med enklare rätter från klockan 11 till sent på natten, jag tror det var klockan 2. Och man kan även såklart sitta utomhus här. Och det är någonting som jag verkligen gillar med det här fartyget. Det är så många platser att sitta ute på. Och flera av restaurangerna har också uteservering. Och vi vet ju det, skandinaver, vi älskar ju att sitta ute. Medan amerikanare, ja, de gör inte det. Så vilken tur för oss. Då får vi platsen ute för oss själva. Så det har faktiskt aldrig varit något problem att få plats i restaurangen när vi har önskat. Vi brukar äta någonstans mellan 18.30 och 19.30. Såklart en bar även här. Och de har även afternoon tea på eftermiddagarna varje dag. Man kan få lite godsaker och lite gott te eller kaffe. Här framme har de också en aktivitet, eller vad man ska säga, Chef's Kitchen. Då är det att de har matlagningskurser. De har stängt dörren så vi kan inte se in, men det är ett sånt matlagningskursköp där inne helt enkelt. Och det kostar lite extra och ingenting som man behöver göra, men vill man ha en rolig aktivitet så kan det vara värt det. Vi går vidare ut i The Conservatory som var den här stora poolen.
Och så kommer vi förbi Nautilus Club som är lilla barnklubben. Så har man barn eller ungdomar med sig så finns det lite roligt för dem att göra här. På den här kryssningen som vi är på nu så är det 2 barn. Så det är ju inte speciellt vanligt för barnfamiljer utan mera par som åker på den här typen av kryssning. Som sagt så behöver man inte tänka på att ha med sig plånboken knappt, utan det ingår ju massa godsaker. Här har de en gelateria med god glass och crepe och våfflor. Det är riktigt gott. Och även färska frukter om man vill hålla sig till nyttigare alternativ. Här ser vi. Och sen har vi Emporium Marketplace som är buffén. Nu har de hunnit stängt en del här för att det är på eftermiddagen. Men annars har de massor med goda efterrätter och bär. De har massa olika sallader. De har pasta, hemmagjord pasta. Det är stir fry, det är grillad kyckling, det är grillade räkor. Ja, otroligt mycket gott. Och kommer man lite sent så har de ändå lite godsaker kvar här så man inte ska behöva gå hungrig. Och som sagt, även här kan man sitta utomhus. Så vi går ut och tar oss en titt. Och det här är öppet frukost, lunch och middag. Några av de andra restaurangerna är öppet bara för frukost och middag. Och några är öppet för à la carte, frukost, lunch och middag. Här sitter man ju bra alltså när man äter lunch. Så går vi neråt till nästa däck här. Atoll Pool heter den här. Och där det finns en pool så finns det ju också en bar. Sen går vi vidare in mot fitnesscenter, gymmet ombord. Där har de ju lite olika klasser som man kan vara med på som inte heller kostar någonting. De har någonting som heter soundbath, en ritual. Den tar de lite betalt för om man vill vara med på. Men annars så är det mesta inkluderat i priset även här. Och det är ju yoga på morgonen och på kvällen. Det är fria vikter. Det är såna här treadmills. Och här kan man ju verkligen gilla att träna när det är den här utsikten alltså. Och som sagt, det är ingen trängsel. Verkligen härligt. God afternoon. Det här är ju ett italienskt rederi. Men språket ombord är engelska. Just det, det här kan jag också visa. De har alltså tvättstuga för gästerna. Om man vill tvätta så kan man göra det. Så perfekt om man är borta på en längre resa. Det är tvätttabletter får man ta där och så tvätt- och torktumlare. Och det finns även strykjärn om man vill låna. För det får man inte ta med själv. Det går på timer här så att man inte ska bränna ner fartyget. Så det är bra. Jag brukar alltid ta trapporna ombord. Får man lite gratis träning. Det var någon som frågade tidigare här. Hur mycket går man upp i vikt när man åker på kryssning?
Och det finns en undersökning faktiskt som säger att runt 1,5 kilo om dagen. Men man kan också gå ner i vikt. Jag som hemma mest sitter, jag är väldigt dålig att röra på mig. Här så är det ingen problem att gå 10-20 000 steg om dagen utan att jag knappt märker det. Man kanske simmar, man är på någon utflykt och så vidare. Så att, och ta trapporna när tillfälle ges. Då får man lite mer rörelse och då så kommer man inte upp i vikt, så det är bra. Här har vi också något alldeles extra tycker jag som ingår, och det är nämligen att man får gå in i spa-avdelningens relaxavdelning. När det är havsdagar och det kanske är fullt, då är det bara de som har bokat behandlingar som får gå in. Men när man ligger i hamn då får alla gå in faktiskt. Från 8 på morgonen till 8 på kvällen är det öppet. Is it empty? I have one guest inside. Yeah, if I go in and not... Yeah, but yeah? don't take the guest. Exactly, Yeah. definitely. Ja, bra. Då får vi smita in och kika här hur det ser ut i spa-avdelningen. Det finns såklart omklädningsrum så man kan byta om här om man vill. Men man går ju ofta med badrocken. Det finns ju badrock och tofflor i alla sviter. Så då använder man ju det och går ner här. Ska vi se så vi inte filmar någon. Här är det olika bastun. Det är vanlig bastu. Det är ångbastu. Det är is som man kan skrubba sig med. Det är så här bänkar som har värme i sig. Det finns en liten faktiskt uteplats. Och här har de vatten med kristaller i. Det är ju läckert. Får man god energi. Som sagt, där kan man gå ut och sitta. Här är poolen. Som man också kan sätta på massa bubblor såklart. Och även sån här thalassoterapi. Och här har vi saltrum. Och några duschar som man kan få tropisk storm eller kyla, vad man nu tycker att man helst vill uppleva. Så otroligt läckert att det bara ingår helt enkelt. Det är ju lyxigt tycker jag. Thank you so much. Vi går vidare här mot en av restaurangerna som inte ingår. Den heter Anthology och är en hel upplevelse med både mat och dryck som de parar ihop med rätterna. Och den ligger här borta och även den restaurangen, den kan man sitta utomhus på. Vill man boka en ny resa när man är ombord, då kan man göra det här på Future Journeys. Och den bokningen man gör kommer till oss så att man kan få vår service utan kostnad. Det är ju bra, vissa restauranger som den här, den måste man boka om man vill ha plats på. Och de andra restaurangerna är bra att boka om man vill ha en viss tid och datum och sådär. Men man behöver inte. Och framför allt på, här ser vi uteserveringen också som de dukar upp på kvällen. Framför allt på två av restaurangerna som heter Fil Rouge och Meteos Club. De två är större restauranger. Så där har det verkligen varit lätt att bara gå in och få plats helt enkelt. Och vill man inte boka själv eller gå till den restaurangen man vill boka så kan man boka alla restaurangerna här. Här ute på däck 5 utanför så får man röka. Hallå! Så sagt, det är väldigt trevlig personal överallt. Här har vi Crema Café där de har lite mackor och lite godsaker under dagtid.
På kvällen sen plockar de fram lite olika tapas. Så man kan alltid få något gott. Hello! Och alla såna här goda kaffe- och tesorter ingår. Man får också ett par vattenflaskor när man kryssar och då kan man fylla på dem här om man vill ta med sig vatten i land. Slipper man köpa vatten. Allt för miljön. Här har vi ett galleri om man vill köpa lite konst. Och här inne har vi Marble & Co. Ett steakhouse. Och även här kan man alltså sitta ute. Jag tyckte att den här restaurangen var väldigt bra kött. Så här utanför kan man sitta ute om man vill. Nu är vi nere på däck 5. Vi som gäster kan vara på däck 4 till 14. Och däck 13 finns ju inte för att det betyder ju otur. Åldersgrupp ombord är väldigt blandat. Det finns allt från de som är lite äldre till en hel del som är runt 40-50 års åldern. Här har vi Astern Lounge. Där det brukar vara lite musikquiz eller det kan vara en presentation. Och såklart finns det även en bar. Och härifrån kan man gå ut till den här vackra poolen som brukar vara på många bilder. Den som är allra längst bak i akten. Så vi ser hur den ser ut. Astern Pool. Här är det så trevligt. Och som sagt, sådana här cabanas kostar ingenting. Utan det är bara att ta en som finns ledig. Och här ser ni Infinity-poolen. Och här är även uteservering på restaurangen Sakura. Vi går in och tittar på den, vet jag. Sakura är en japansk restaurang med körsbärsblommor uppe i taket. Väldigt fin och trevlig atmosfär. Och alla de här restaurangerna som sagt utom Anthology ingår i priset. Så gillar man den här asiatiska så kan man äta här varje dag om man skulle önska. Och den är även öppen till lunch vissa dagar. Det är alltså, ska vi se, det är 4-5 restauranger som ingår. Sakura, Marble & Co, Emporium Marketplace, som är buffén. De har vi sett och nu går vi neråt till däck 4 med Yacht Club, med Medelhavstema och Fil Rouge som är den restaurangen som har franskt tema. Och här har de världens godaste frukost, en Egg Benedict som är deras signature som är otroligt god alltså. Så de här två är de 2 största restaurangerna. Hello. Här kan man också boka ett större bord om man ska fira någonting. Sitta i mitten. Och med Yacht Club som vi kommer in till här. De har också en liten sån loungeaktig del och man kan sitta och ta en drink före maten om man skulle vilja i det här maritima temat. Sen finns det såklart lite butiker ombord om man skulle vilja shoppa någonting.
Lite kläder, solglasögon, parfym. Här är den fina landgången. När man kommer in så möts man av den här entrén. Så det är ju jättetrevligt. Och här har vi den vackra lobbybaren. Vi ska gå in en bit här så ska ni få se vart den gör sig bäst. Den är riktigt mäktig faktiskt. Den ställer sig i mitten här. Kolla. Och ett däck upp här så har vi en flygel. Där det brukar sitta någon och spela lite på kvällarna. Här nere har vi också receptionen som ser ut så här. Det är några diskar, aldrig kö direkt. Och även utflyktsdiskarna om man vill ha hjälp att boka någon utflykt eller fråga om någonting om destinationerna. Vi går vidare till Journeys Lounge. Och det är väl det som mest kan liknas vid teater. Här var ett litet kasino på vägen också. Det är inte många som är där inne och spelar faktiskt. Journeys Lounge. Här har vi varenda kväll någon form av underhållning. Det är inga stora Broadway-musikaler och sånt. Men det kan vara musik från en musikal. Det kan vara Motown som det var igår. En fin bar såklart. Och de går även runt och serverar och tar upp beställningar här när man sitter och njuter och tittar på någon show. Och här kan de också ha information om olika destinationer vi kommer till eller någon föreläsning och så vidare. Så det var det. Explora Journeys. Ett av de bästa rederierna om ni frågar mig. Riktigt njutfullt och god kvalitet på all inclusive och boende i svit. Det är härligt. Kryssningar.se